dreams, yeah, in my life. Aslema guys. Hur mår ni idag? Tack för 7K. Nej, men det är så kul. Hörni, jag har varit borta från YouTube. Jag har liksom haft soppatorsk i hjärnan på kreativitet. Eller jag har jättemånga YouTube-idéer. Jag har jättemånga video-idéer. Men det är genomförandet som är svårt. Som ni vet, jag börjar ju nu deltid som influencer och deltid som lärare, men ändå räcker inte tiden till. Anyways, jag tänkte att jag kör nu medan jag har lite lucka till att spela in innan jag ska gå och hämta barnen. Och jag tänkte, vad ska jag göra? Men låt mig göra en DIY-video, för att jag har ju velat göra egna tavlor som vi ska stanna där. Och då tänkte jag, let me make a video out of this, so if it fails, there is proof. Därför tänker jag att ni ska få vara med när jag gör det här. Jag har köpt såna här canvas-tavlor från Dollar Store. 3 stycken, jag vill egentligen ha den största, men den fanns inte inne, så jag köpte en sån och 2 såna. Och de ska typ stå bredvid varandra på något sätt. Vi får se. De ska vara liksom cohesive. Ska visa hur jag tänkt. Det är hörni. Och typ så här. Kanske. Så. Och sen en tredje där uppe, kanske. Ja, vi får se. Någonting sånt, vi får se. De ska i alla fall ha ett sammanhängande mönster. Och då behöver man ju spackel till det då. Och det har det här. Spackel. Jag har ingen aning om hur man gör det här. Men det här är inomhus spackel då. Som jag tvingade min man att köpa. För jag fattar inte sånt. Sen har jag en spackelspade. Spade. Spaten. Ja, en sån då. Här ser jag att det står glue spreader. Men whatever. Den är räfflad, så det kommer bli snygga mönster. Och sen har jag för länge sedan, i samband med att jag köpte de här tavlorna, köpt någon så här snygg färg. Den heter tempererad färg, jag har ingen aning vad det betyder, men ja. I svart och guld, för att det är typ tevat, i och med att mitt rotting är lite så här guldbeige. Och så svart, så jag tänkte att det här blir bra. Ska bara stänka. Och sen har jag typ en smal pensel, mycket bra att ha till det här. Nu har jag en till spackelgrej. Jag ska ta fram den. Vänta. Stor. Det är inte klok. Jag är väldigt försiktig när jag kollar i verktygslådor. Jag tror att den här. Den är jag mer. Ska finnas mer. Så min man har alla möjliga verktyg. Man tror att det är ett byggföretag. Det är vi inte. Åh, den. Jag tror inte att de här är såna, men jag köper dem. Ja, nej, men det här blir bra. Jag får ställa tillbaka allt annat sen. Vi kör. Okej. Hörrni. Jag har aldrig gjort det här förut, jag vet inte hur man gör, men jag tänkte att jag kör bara. På något sätt så ska jag få alla 3 tavlor att bli både självständiga och enhetliga. Att de kan stå bredvid varandra och också stå separat och ändå vara snygga ifall det inte skulle passa där borta. Så let's do this. Vi börjar med den stora då. Jag vet inte ens om de här taget fungerar till spackel, men okej. Nu kör vi. Så tar vi den här. So satisfying!
keeps happening. Kör vi lite mer spackel. Som sagt, jag har ingen aning om vad jag vill komma fram till. Inga mönster som jag har liksom förutbestämt. Utan jag tänker att det får bara vara, helt enkelt. I dream of freedom, I dream of peace of mind, I dream of love, supernatural love, and everything I have makes me long for more, and the more that I have, the more I long for more, so this makes me realize that this world will never satisfy my heart. No matter how much I obtain, so my dream for Jannah grows day by day, and I pray to all. Så här blev det. Guys. Alltså jag är så nöjd. Kanske inte lika mycket nöjd med den här i mitten, men den första och sista. Jag funderar på att köpa en, jag ska försöka hitta en stor canvas och sen byta ut de här tre mot en stor, kanske ställa mig i sovrummet. Annars för övrigt ganska så nöjd. Nu ska jag hänga upp de här med såna som jag köpte på Clas Ohlson med så här dubbelhäftande tejp. Så att vi kan liksom inte göra hål i väggen. Så ni får se hur det ser ut. Så här någonting. Nej men alltså hörni. Hur snyggt blev inte det här? Alltså. Ja, ni kan kalla mig Picasso. Love it. Guys, hej. Välkommen tillbaka till vloggen. Det började med att jag skulle måla en painting och det slutade med att... Hello new bag. 2022 you guys. It's an upgrade. Okay guys. Jag velade ganska länge på om jag skulle göra en unboxing video eller inte, men efter att jag la upp min Instagram post igår på min story där man såg lite grann av en LV-väska eller en LV-påse, då var det många av er som bara unboxing video please. Jag tänkte alltså faktiskt, det är klart att jag måste göra en liten kort unboxing video, okej? Okay? Så nu har det gått ett tag sedan jag köpte mina första två high-end designer bags. Den första väskan köpte jag för 2 år sedan och sen kort därefter, ett halvår därefter köpte jag min andra väska och sen så var det stopp. Och nu kände jag så här, det är vår snart, det är dags att spicea upp outfiten. Så jag hade kollat på några väskor ett ganska bra tag nu, över ett år. Det stod mellan en NV eller en Prada, den här Safina Re-edition som ni ser här. Den här egentligen var en annan modell jag ville ha, men den var slut. Den fanns i butik när vi kom in. Och så skulle vi vänta på att de skulle hämta den och sen så tog det slut medan vi väntade. För att det var en limited edition och det kom inte in så många i butiken. Men det här är också det. Och jag var lite fundersam om jag skulle behålla den eller inte. Så jag tänkte så här, om den här videon kommer ut då har jag behållit den. Anyways guys, jag tänkte att vi kör. Det är alltså en, som sagt... En limited edition, januari släpp, så den har precis kommit ut. Ja, den här snöret har gått upp av någon konstig anledning. Är ni redo? Här nere ser ni, om ni ser. LV-trycket väldigt dovt här. Och i skinn med silverdetaljer.
Det som är unikt med den här är strappet. Som ser ut så här. Och det läggs på och blir denna väska. Alltså den är ju så unik. Med så fina detaljer. Elma är ju klassiker. Och en välkänd och populär modell hos LV. Det är bara det att strappet är, gör den här modellen limited edition. Plus att den är med silverdetaljer. Istället för den vanliga guld. Och här inne finns nycklarna. Hej, till min unboxing video kommer Adumi. Och så här ser den ut på. Alltså den är sjukt rymlig, ska vi säga. Den är förvånansvärt rymlig. Den är med beige mocka interiör. En liten ficka här. En liten dustbag för nycklarna. Alltså det är så sjukt att den har nycklar till det här lilla låset. Detaljerna är galna. Och här får jag plats med både min kamera, min tripod till kameran, min mobil, min korthållare, mina nycklar, mitt läppglans och min handkräm. Vad tror ni? Det är 30 dagars öppet köp. Ska jag behålla? Eller inte? Nej, ska jag? Om ni har sett den här videon så har jag redan behållit den då. Om inte den kommer upp, då har jag inte behållit den. Anyways guys, tack för att ni kollade på den här videon. Lämna en kommentar om vad ni tycker om min väska. Och så hörs vi snart igen. Bye!